om Afghanistan. Jag hittade en artikel i Guardian förra veckan. Ja, det gör jag också. Från Australien. Jag skickade till dig. Att, alltså, säkerhetsläget för afghaner, framförallt hazarer, som de flesta är ju, har blivit mycket sämre. Det stämmer. Det håller på att bli inbördeskrig i Afghanistan och min första huvudman som jag hade 2008 är från en by i Afghanistan som nu är helt övertagen av talibaner, och jag har godmanbarn som har kommit med förra höstens våg från den byn och även klienter, så jag tittar lite speciellt på provinsen Helmand. Och Migrationsverket säger nej, men det ska egentligen vara en glidande skala när man tillämpar det här, men vi är inte bra på det i Sverige. Alltså, när det är inre väpnad konflikt så det är ett begrepp enligt EU-rätten. Då säger man att det krävs inte speciellt mycket stridigheter för att det ska vara inre väpnad konflikt. Men ju mer stridigheter, desto mindre krävs av din egna redogörelse för hotbilden. Och det betyder att den här individuella redogörelsen man ofta avkräver av afghaner som ändå har ganska mycket krig men inte Syrienkrig som man säger då, den borde inte vara så. Det borde vara en glidande skala, det borde variera på grund av provins. Men man är inte så pass flexibel i den svenska tillämpningen. Jag har pratat med kontakt från Svenska Afghanistan-kommittén, Anders Fänge, och ska få ut sakkunnigutlåtande för dem från Helmand. Och han har läst Migrationsverkets egna rapporter om Afghanistan och blivit häpen och velat kontakta Lifos. För han tycker det är helt felaktigt skildrat. Och han undrar hur man kan tycka att någon som inte åker till Lashkar-Gah-provins, eller hur man kan säga att någon kan vara säker i provinshuvudstaden Lashkar-Gah i Helmand om de inte har en individuell hotbild. Hazara är inte en säker längre Kabul som man har förklarat tidigare säkert för Hazara. Det tycker Migrationsverket. De har en rapport som säger, och så säger de att hazarerna, ja, men många har högre utbildning och så vidare. Det beror på hur man skriver rapporten. Helt enkelt. Och vilken rapport man använder. Om man använder sån. Jag tror att Migrationsverket kommer se över bedömningen av Afghanistan under hösten. Det står så i deras senaste bedömning att de ska se över det under hösten. Men generellt kan man säga just nu om kriget i Afghanistan att man säger så här att det är krig men det drabbar inte alla och envar, så du måste ha en individuell hotbild, och så ifrågasätter man allt gällande hotbilden och så får du utvisning. Ensamma tjejer, om du kan etablera att de är ensamma givetvis. Man har börjat titta på en ny sak som kan vara till hjälp, och det är resvägen. Flygplatsen i Ghazni är stängd, du måste åka landvägen, det sker för många attacker och det sker för många attacker mot hazarer. Men kreativa handläggare kan komma undan det där och säga att dina föräldrar kan komma och hämta dig i Kabul. Och vad nu det hjälper. Men så skriver man då in i beslutet. Men ibland så kan man få på resvägen. Man tittar alltså på vägen från flygplatsen till hemorten. Och här kan ni hjälpa till i skyddsprövningen. Få barnet, även om de är uppvuxna i Iran eller om de har varit i Iran, att prata mycket om hemorten och miljön. Fråga sina föräldrar, vad vet de? Det är mycket bättre att bli fastställd mot en ort. Då måste man ju pröva resvägen dit också, än att bli fastställd mot hela landet för att du vet för lite om Afghanistan. Så barnet kan uppmuntras att berätta så mycket som Afghanistan som möjligt. Och vet inte barnet, uppmanar den att fråga sina föräldrar till exempel. Då har man lite mer, då har de även starkare skäl om de blir vuxna. Man kan tänka sig att kriget eskalerar. Och då kanske de får chans då att söka om ifall de är fastställda mot den provinsen. Jag har fått så kallad ny prövning på verkställighetshinder då, på resvägsargumentet i ett fall och i ett fall inte. Så det var ett lotteri.